Hej och välkomna till GTA 5. I den här videon ska vi göra en litet race mellan Sovis och Figgen, Whippet och Softies. Vi kör RPG mot bepansrade bilar. Håll till godo.
Tack för att ni tittat på detta kaos RPG mot pansarbilar. Hoppas ni gillar filmen. Ge filmen gärna en tumme upp. Prenumerera. Så ses vi nästa gång. Hej!